lever i ett totalt digitaliserat samhälle och all politik måste utgå ifrån det. Överallt i samhället så tar det digitala mer och mer plats. Och det innebär att allt vi gör påverkas av digitaliseringen. Det är inte en fråga som vilken annan fråga som helst, för den spänner över så många olika områden. Digitala frågor går ju in i princip alla andra politiska frågor. De kommer in i frågor om vården, de kommer in i frågor om utbildning, de kommer in i försvarsfrågor. Och inte minst så är de otroligt viktiga i grundläggande demokratiska frågor. Ska det kunna vara en del av samhället när fler och fler samhällstjänster blir digitaliserade? Så när du pratar med Skatteverket, när du pratar med andra myndigheter, så gör du det över nätet. Då måste vi också ha ett samhälle som ser till att alla medborgare har en rimlig chans att även ha internet hemma. På samma sätt som att du behöver el för att kunna leva idag, så behöver du internet. Det är inte svårare än så. Det är tråkigt att vi idag har så otroligt dålig kunskap om de digitala frågorna hos politiker. De flesta politiker har inte förstått riktigt hur digitaliseringen fungerar, ens vad digitaliseringen är. Som det ser ut i dagens läge så är det bara Piratpartiet som tar de digitaliserade frågorna på allvar. Många andra partier bryr sig inte om de frågorna så mycket eller har inte rätt kunskaper. När man tittar på andra partier så är det viktigt att förstå att det finns enskilda människor i de här partierna som intresserar sig för digitala frågor och som är duktiga. Men de är alltid undantagen. Och pratar man med de andra partierna så kommer de säga ja, det är den människan där borta som sköter det. Det är inte en del av partiets identitet, en del av partiets DNA på samma sätt som det är i Piratrörelsen. Där vi allihopa är en del av partiet för att vi förstår hur de här frågorna förändrar samhället. Piratpartiet har definitivt spetskompetens när det kommer till frågor som gäller det digitala samhället. Piratpartiet har en ganska bred kunskapsbas. Men stor del av den ligger givetvis inom det digitala. Vi har mycket folk som förstår inte bara kod utan också hur internet i sig fungerar rent praktiskt, ner på nätverksnivå. Utan pirater i Europaparlamentet så kommer de digitala frågorna inte behandlas lika genomtänkt. Utan då kommer det vara de parlamentariker som driver olika företagsintressen som kommer hoppa på frågorna och vara de som blir tongivande. Därför behöver vi pirater som en motvikt. EU är helt avgörande för din digitala framtid. Alla frågor kring digital lagstiftning kommer avgöras i EU. Och det gör att vill vi ha ett fritt och öppet nät, vill vi ha ett nät fri från övervakning, vill vi få kontroll över vad plattformarna gör med vår data på nätet, då måste vi kämpa för det i EU.